I den här videon får du lära dig hur du gör ett uttag av medel från ditt kryptomatkonto till ditt bankkonto. Logga in på ditt kryptomatkonto. Nu finns det flera olika sätt att göra ett bankuttag. Vi kommer att visa dig det sätt som kräver minst antal klick. Här i sektionen Min plånbok kan du se saldot för dina valutor på kryptomat. Vi vill ta ut euro, så vi klickar på de tre prickarna på högra sidan i sektionen. Två alternativ visas. Insättning och uttag. Du klickar på uttag. En dialogruta öppnas. Om du har flera bankkonton måste du först använda rullgardinsmenyn för att välja vilket bankkonto du vill överföra dina medel till. Sedan anger du den summan du vill ta ut i euro. Klicka max om du vill ta ut alla dina medel i euro. Klicka uttag för att gå till nästa skärm där du bekräftar transaktionen. När du har gjort detta får du ett sms till din mobiltelefon. Annars kanske du behöver ange den kod som du ser i din Google Authenticator om det är det du har ställt in som din primära metod för tvåstegsautentisering. Ange verifikationskoden i det här fältet. När du är redo att göra uttaget klickar du på Bekräfta uttag. En dialogruta visas som säger att överföringen har genomförts. Stäng den här dialogrutan. Nu kan du kolla status för din överföring och du kan förvänta dig att få dina medel inom 3 vardagar. När du gör ett SEPA-bankuttag från Kryptomat behandlas din begäran vanligen inom en timme. När din begäran har behandlats kan det ta ytterligare 1-3 bankdagar/vardagar innan pengarna finns på ditt bankkonto. Men vanligen finns pengarna på ditt bankkonto inom 24 timmar eller till och med samma dag. Det var allt! Nu vet du hur man gör ett SEPA-bankuttag från Kryptomat.